välkomna till min första video. Jag heter Ellie och jag tänkte att min första video skulle bli en slime-video där jag ska visa mina köpta slime. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken. Så vi kör igång. Så det första heter då Nosy Putty och det är rött. Det är rött. Och ja, alltså är det här ett jiggly slime? Jag vet inte. Alltså, och det här vill jag bara säga. Jag filmar inte med en kamera. Så jag filmar med min platta. Så jag kommer inte kunna ställa min iPad så här. Platta menar jag. Så att ni kommer inte få se när jag pokar det så här. För i alla fall. Ja, förlåt mig. Ja, i alla fall. Då ska ni få höra hur det pokar. Ja, så pokar det. Det är stretchigt. Jag ska göra en blöt. Oj. Ja. Ja. Så det är bra. Ja, vi går till nästa slime. Så då har vi här nästa slime som heter slime. Och det är grönt. Oj. Ja, det är ett jiggly slime. Kanske inte. Ja, det är i alla fall ett jiggly slime. Och om man trycker ner fingrarna så här igenom så... Ja, nej, det var inget förresten. Ja, det är inte stretchigt. Pokar inte. Så vi går till nästa slime. Så här har vi då nästa slime som heter Twisty Slime. Och det är blå-lila. Jag tar ut det. Så. Det är blå-lila. Det är också ett jiggly slime. Och ja, inget poke, ingen stretch. Ja, så ni fattar. Det är ett jiggly slime liksom. Så vi går till nästa slime. Så, då har vi nästa slime här då som är orange och det heter Funny Slime. Det här har inte jag använt på inte på jättelänge men på ganska länge. Så ja. Det heter Funny Slime. Det är också ett jiggly slime. Ja. Om ni trycker ner fingrarna igenom så har man lite, men inte jättemycket. Stretch. It's not stretch. Det är inte stretchigt. Ja, vi går till nästa slime. Yay. Nej men jag ska vi går
till nästa slime. Och ni får nu se vad det är för slime. Så jag kommer snart tillbaka. Så nästa slime är lila. Och det heter ingenting. Alltså det står inte vad det heter. Så ja. Jag säger bara slime. För att, ja. Det här är inget jiggly slime. Så här ser burken ut. Med lite monster på. Ja, i alla fall. Här är då slimet. Man ser inte att det är lila, men det är faktiskt lila. Så ja, ni får höra på Pocosen. Vänta lite. Eller, det där var min lillebror som öppnade en garderob. I alla fall, nu får ni höra på Pocket. Ja. Ja, där var Pocket. Och det är clear. Oj, vänta. Pikachu. Det är clear. Så man ser mig. Ja, och ja. Stretch. Det är inte snabbstretchigt, bara så. Ja. Ja. Jag ser det inte snabbstretchigt. Och jag kallar det för snabbstretch. Det är långsamt stretchigt i alla fall. Så. Vi går till nästa slime. Yay! Nästa slime är blått och det heter Seal Putty. Och i det så var det en säl. Ja, en sil. Ja. Så ja. Ja, just det, jag glömde själva slimet. Ja, i alla fall. Det är blått. Och det här är också clear. Så att och Poke nu då. Ja. Stretch. Det här är inte heller snabbstretchigt. Så ja. Ja, det är typ som det lila slimet. Så vi går till det näst sista slimet. Så, då har vi här den näst sista slimet och det heter Jurassic World Putty. Ni får läsa själva, jag vet inte riktigt hur man uttalar det och så. Ja, och det är orange och i det här så var det ett dinosaurieskelett som ser ut så. Och ja, så då går vi till själva slimet. Det är orange. Och
ja. Ni får höra. Det här är också clear faktiskt. Oj. Clear. Oj. Ursäkta. Flytta ut. Och så. Ja. Så det är clear. Nu ska ni få höra poke. Ursäkta, det var bara min pappa som kom in. Och ja, poke. Som ni redan har hört, bara att det pokar så himla bra. Så stretch. Det här är antagligen, det är inte heller snabbstretchigt. Det är bara lång. Oj. Stretchigt. Så ja. Ja. Så då går vi till det sista slimet. Så. Då var jag tillbaka. Och det här slimet kommer från Wish. Det är vitt med färgglada foam beads. Säger man foam beads eller floam beads? Skriv gärna det i kommentarerna. Ja, så ja. Oj. Ja, det är ganska skönt. Alltså jag har typ inte använt det här, så det är typ hårt. Typ bara. Okay. Och det ramlar ut väldigt mycket foam beads, blow beads. Ja, ut från det. Men alltså. Ja. Så här. Mycket. Eller så här mycket. Det är inte jättestretchigt. Och inte jättebra. Alltså, det är i alla fall jätteskönt och så. Så att, ja, det var det slimet. Om ni gillar den här videon, lämna gärna en tumme upp och prenumerera och kommentera. Så ses vi i nästa video. Hej då!